Oj. Jep. Oj, förlåt. Först och främst på centralstationen. Tråkigt. Ja, ja. Nej. Jag är inte där. What the hell? Varför stannar den inte på den här våningen? Sen kan man ta som jag gjorde på Rico. Konstigt att hissen inte öppnar där. How strange isn't this? Oh, chefer! What the fuck? Två knappar för våning tre. Nej. Jag ska ner på planet. Kör upp. Doesn't cancel the call. Oh well. Ingen door hold. Nej, det var ingen door hold. Misko. Plan tre. Där har vi extra fik. Ha! Nej, det är inte extra fik. En annan skit. Någon annan bröst som jag inte har någon. Oh! Fan. Jag är i fel håll. Men ja. Inne 43? Just det. Mot Mellansel och Bred byn. Jag ersätter en pendeltåg. Om jag... Oh! Stadsbuss? Nej, det var det inte. De har jättefina hybrider i Örnsköldsvik. Skulle gärna vilja åka som en... Jag får inte för att vara med en MIG. KR-trafik AB. Som är numera uppköpt av Byber och Nordlings busstrafik AB i Nordingrå, Kramfors kommun. Och så vidare. Har vi ännu fler rulletrappor. Åker vi uppåt. Kone. Åh, förlåt. Jag har lite otur med fingrarna. Jag vet inte om jag zoomar. Kone. Där har vi kone. Och den där i magasinet fanns det några ovanliga rulltrappor. Det var nämligen Transtech. Men det var inte ju tomat. What? Mysko. Spår 11. Yep. Mer korn. Och i busskärm. Digital zoom. Och i tågskärmen. Pause if you want to read the screens. Because now I am not focusing on them anymore. Ja. Väntar ni uppe i vänthallen eller? Väntar ni i vänthallen? Okej, okay, ja. De ska lasta. Eller lossa, verkar det som. Fin moppe. Or it was a motorcycle, I don't know the difference. So I can't say anything. Örnsköldsviks resecentrum. A.k.a. centralstation. Just det. Just det. Då har jag inte åkt ner. Så då ska jag åka ner. Kör neråt och där. Hiss. Entré på plan 1. Där far motvikten. Traction MRL.
Eller vart är motorn? Där är motorn. Ekodisk. Trans, hoppas jag. Japp, det är transljus. Eller ja. Det finns sån här grej. Gillar den? Closing the doors. Det är chefer, men det är inte mina favoritchefer. Tyvärr. Nice. Baksida av skylten. Ska upp den till ingenstans. Det är sådana där. Lysen också. What the fuck? Den där har nog inte till. Men... vad är det här? Aritco? Min första Aritco-is. Där har jag att göra singelvideo på. Fan alltså. Nej, jag går ner nu. Det sket sig. Det sket sig fullständigt. Vad är det här för? Anropsinstallation. Ha! Du anropsinstallation. Ja, det funkar. Ja, rätt god. Varning för klimatrisk vid transport av gods. Aritco, pappa, pappa, 410 kilo, 5 personer. Aritco 7000. Nej då, panelen är lös. Det är inte bra. Varför är det därför knappen inte funkar? Värt att ha en halv defekt hiss. Ja, ja. Det är i alla fall en liten video. Vi kollar på som finns här. And we also get a tour around the things. Finns man lättare? Finns det sitt bagage? Finns det nu? Såna här grejer. Exakt som på Stockholm central. Förutom att det är i Örnsköldsvik. Nej, men vad fan. Jag vill ha en maskin nu med den. Aritco, you need to fix your elevators. Diesel juicy reference right there. 7 hours. Walking up the escalator. Vänta. Jo, den har jag tagit. Hello, ja, ja, ja. Här kommer bussarna in. Slash ut. Nydelkningsbyte. Konstigt att de har plattformarna sådär, men inte typ sådär. Bättre att ha en genomgående grej. Så kan man ha ingångar ner till plattformarna här. Det är en massa hissar för mest att jag tänkte på det, men ja. Så får det vara.
Nu när det är så hårt val så till att jag inte trycker in strömknappen. Ta en till tur på de här. Tyvärr funkar inte hissen till spår 12. Men. Ja, ah, just det är en till. Till. Spår 12. Samma nu spår på den plattformen. Som är traction. Traction. Transit. Jep. En ekodisk brukar låta så här. Hög spänning. Ytterst spännande. Ha. Här är annan schäferknappstil. Fortfarande schäfer dock. Klar 1. Hon är transit. 13 personer, 1000 kilo. Byt 2009. Just det. Inte 2010 som jag skrev på min andra kanal. Ja. Tjena. Jag ska ta... Måste vi? Jag ska ta spår... Va? Nej men inte hissen utan rull... Oh wait, det var ingen rulltrappa. Fan alltså. Ser ni? This elevator is not in use. På grund av skadegörelse. Kan man se det någonstans? Nej. Den står på spår 2. 12. På plan 2 menar jag. Ja. Den, oj. Zoom ut. Jag kan hålla mig till din hjärna. Och that's it. Från Central.